25.03, Johannes skal beregne et nærmeverdi til en funksjonsderivat av en punkt, og skriver derfor differenskvoten, så f prim a er like med 5,01 i kvadrat, så tar jeg 5 oppi til 2, dividerat med 0,01. Hva skulle skje den? Så jeg regner den, åpner jeg med parentes. Så 5,01 i kvadrat, subtraherer med 5 i kvadrat. Stenger jeg den, dividerer med 0,01. Så får vi 10,01. Ok, hvilket verde? Så har vi A der. Hvilket verde gjør differenskvoten? Så 10,01. B, A, hvilket tal er A? A måste vara den här, 5. C, vilken är funktion? Så ser ni funktionen är i kvadrat, så får ni f av x är lika med x upphöjt till 2. Därför 2 är konstant där, men 5 kan ändras.